Det här är vi, Team Baitbox som vi kallar oss. Och vilka är det vi, kanske vissa vi tänker. Andra kanske funderar på varför vi står här i den svenska fjällvärlden iklädda sombreros. Det där med sombrerosarna, det är en lång historia. Så vi får helt enkelt ta det från början. Kort och gott så är vi 3 grabbar i 30-årsåldern som gillar att fiska ihop. Teamet består dels av mig, Simon, som ofta håller i kameran och berättar för er tittare vad som händer just nu och vad vi kommer göra härnäst. Ja, nu har vi packat på oss ryggsäckarna och det är tyngsta packningen vi har för dagstur. Sen har vi Jens. Han är en gedigen flugfiskare som hade turen att få utseendet men kanske inte temperamentet på sin sida. Och sist men inte minst av Andreas, även känd som farbrorn, doktorn, Jonsa, Jone. Men fan är Jone? Ja, smeknamnet Jone, det uppkom som en ren slump under en fiskeresa för några år sedan. Jone! Fy fan vad snyggt, Jone! Han fick heta så den gången och man kan väl lugnt se att namnet blev kvar. Jag har gjort det här i några år nu och vi uppskattar det mer och mer för varje resa vi gör. Genom åren så har vi vandrat tillsammans. Vi har burit tungt, riktigt tungt många gånger. Vi packar ju alltid mycket vi, men frågan om vi inte slagit rekord i år och överträffat oss själva. Det här blir nog tunga kilometer, det tror jag. Sista gången. Vi har tagit oss till de mest spektakulära platser man kan tänka sig. Med gröna skogsområden, djupa fjordar och utbredda fjällandskap som sträcker sig så långt ögat kan nå. Under åren så har vi fått uppleva alla olika sorters väder. Vi har haft stekande sol, regn, hagel, storm, regn. Ja, mest regn faktiskt. Men det är som det är. Vädret kan man inte styra över och man får helt enkelt göra det bästa av situationen. Jag kommer ihåg när jag låg på fjället uppe i Lappland och det regnade och det åska och ja, man är glad att man sitter här nu om man ska tänka tillbaka på det. Man behöver inte äta dåligt bara för att det är dåligt väder eller? Ja, det ordspråket det håller vi högt. För oss har maten blivit en stor del av upplevelsen och vi utmanar oss själva att hela tiden bli bättre på matlagning i fält. Vissa av våra rätter har faktiskt varit så pass lyckade att det är svårt att beskriva i ord. Vad ska man säga för att förklara för folk hur gott jag tycker att det här var? Det var en enhörning som gör moonwalk. Tack vare våra kameror har vi genom åren lyckats föreviga alla dessa minnen och händelser i form av filmer som sammanfattar våra resor. Varje resa och varje upplevelse vi haft tillsammans har inte bara tagit oss närmare naturen utan också närmare varandra. Alltså inte Brokeback Mountain nära, utan nära på ett mer spirituellt plan. Jag älskar fan er. Ja, det gör fan. Jag älskar kunna säga det. Och nu var det alltså dags igen. Dags för en ny resa. En vecka i fjällen tillsammans med gänget. Och även om vi är vana att bära tungt slog vi faktiskt viktrekord i år med en gemensam packning på 159 kilo. Lite det tyngsta laget kanske, även för oss. Så tur var väl nu att vi skulle få flyga upp på fjället i en helikopter och slippa alla dessa kilon på våra axlar. This night is over, I will guide you home. All this time you thought we'd never pay the price. In the game of love you have to roll the dice. My heart got 7 years to life. Då var vi uppe då grabbar. Jajamän! Det är bara att köra. Bara köra, ut med grejerna. Vi lägger oss där uppe va? Ja, men det här är väl ganska bra, vettig camp eller? Ja, tycker jag. Ja, regnet har börjat komma så vi tar och börjar med att smälla upp tälten och sen så kan vi börja fundera på att fiska. Här var vi sitter. Lite för mycket fåglar här för min smak. Kolla på asen. Ja just det, jag skulle inte filma så mycket där. Vi hann landa, vi var nog, kan man vara i land? Kan det vara 1 minut? Sen kom det styggväder.
Då kryper vi in i tältet så vi slipper det där. Nu är det inte långt kvar. Nej. Ja, vi har fått stänga in oss i tältet första dagen. Baitboxväder, som vanligt. Baitboxväder, ja. Vi har börjat kalla dåligt väder för baitboxväder eftersom att vi alltid får en släng av det när vi är ute tillsammans. Och den här gången var inget undantag. Då kommer den och biter i näsan! På näsan. Det blåser lite grann men det är sol, strålande sol, regnet är borta. Så nu ska vi ut och jaga torrfluga. Jens kör Europa 12. Jonsa kör. Europeiska torvan. Och jag kör en liten caddy. Mörkare variant. Tror på det. Nu går vi. Can we stay for a week or so? Just watch the corn grow in the fields. I don't know what's Fisken är inte så stor om man är mottuggen och flyger 3 meter i luften. Fick känna att det är rätt fluga i alla fall. Snyggt. Inga problem. I och med att vi inte har fått i oss någon lunch idag så vi tänker vi går tillbaka till lägret och vi svarvar igång en liten salsiccia carbonara. Vi är alla hungriga och tom på energi så att vi kan behöva det inför kvällens fiske. När vi är ute i fjällen så gillar vi att äta bra. Många förknippar fjällfiske med ultralätt packning, frystorkad mat och samma underkläder i en vecka. Så behöver det inte vara. Eller ja, okej. Vi kanske inte byter kallingar 2 gånger om dagen, men skitsamma. Vi har alla 3 ett gediget matintresse och vart smakar maten egentligen som bäst? Jo, ute, i den miljön vi älskar. En av de största och viktigaste anledningarna till varför vi älskar fjällfiske är just att man får vara i stunden, man får släppa omvärlden och bara fokusera på det man gör just nu. Att låta maten ta den tiden den behöver och bara få njuta, det är vad vi kallar för livet. Fiskeresa är all ära, men att få laga mat ute i det fria är en av grundstenarna för att vi ens är här. Då så Gytte, middagen är serverad. Du är så hjärtlig. Jajamän. Börjar du Jesper? Börjar du Andreas? Nej herregud, börjar du? Börjar du som har betett dig som en skit hela jävla eftermiddag? Tycker jag var grinig? Nej. Vadå nej? Du tycker det? Jag tycker det. Kapten Blå igen. Och när har Kapten Rödsningar då? Nej, kan du sjunga en? Har du inte det låt? Jag gillar blåpåsen. Så den går. Fan vad lugn då botten då. Lugn på kapten Röden då. Kapten. Ja men Jonsson var och fiskade lite så hittade han en drake. Vi smällde upp den som fågelskrämma. Jävligt bra timing. Vi har ju pratat mycket om att vi ska skaffa en drake som fågelskrämma. Och så hittar ju Dr. Jone. Jone har så länge vi känt honom haft fågelfobi. Kanske har något hemskt minne av fåglar från sin barndom. Eller kanske beror det på något helt annat. Oavsett vart fobin kommer ifrån så blev det inte direkt bättre av att han under förra årets fjällresa blev attackerad av ett gäng häckande tärnor. Hatar fåglar! Nej! Hej! Det är för sig! Jag går! Spring! Ja, den där incidenten med tärnorna lämnade djupa spår i själen på Jone. Men vi har lovat att vi kommer hjälpa honom att bearbeta det trauma som han sedan den där dagen på fjället ständigt bär med sig genom livet. Nu har lagt sig. Så nu... Eller lagt sig, det håller på att lägga sig. Vi är optimistiska och tror att det ska lägga sig helt. Så nu tänkte vi att vi svidar om och tar oss ut en sväng. Fräscht arsle. Jag tycker det. Löpartightsen. Jag kör alltid löpartightsen. Vad är det? Bra, andas bra. Och man rör sig som fan. Med magarna fyllda av en fantastisk carbonara så begav oss ut för att utforska kärnorna i området.
Ska finna någon. Med uppskattningsvis 15 000 små kärnor av ginklart vatten är det svårt att komma nära den krokskygga fisken. Som tur var så var Jonsa i sitt livsform, som denna gång kastade sin fluglina lika långt som Daniel Ståhl kastade en diskus. Och med sån precision att självaste bockstensmannen hade vridit ett varv i myren om man hade sett det. Dr. Jons vet du vad, såg ett våg 100 meter ut, la den fan mitt i prick. Rump! Håll käften på! Håll käften gutta! Ja, så de här Svenska Castingförbundet kan lägga ner en äggkopp från... Ja, det var ett jävla dumt kast. Från 25 meter till lägga på 5-öring. Ja, visst. Fisken. Fan vad inte jag just där tog inte den där flugan eller? Ja, vad dumt det där. Fan, det är ett bästa kast i livet. Fan, kunde pricka. Det är lite kräm igen. Vad fan, jag tog ju den där. Bra. Alltså. Tackar så mycket för hjälpen och supporten. Nice! Nej, inte första eller? Va? Svensk castingmästare. Ja. Ja, mitt i prick det där. Ja. Så la han i käften nu då. Rakt in i munnen på honom. Tackar. Inga problem eller? Det är dagens största. Ja, tveksamt. Lossna. Det gör ingenting. Fick i alla fall se att han tog flugan. Tydligen gör ingenting. Det är mycket mygga. Tycker det är härligt, ja. Det är svensk sommar för mig. Mygg, cykla, glass, bada. Ja. Eller hur? Ja. Jag gör inte så mycket att du tappar han. Det som var roligt var att se när att du lyckas lura han. Ja, faktiskt. Det var ganska kul. Ja, vad körde du med då? Europa 12. Jaha, la in den käften på nu. Jajamän. Svårt att motstå dem då, vet du. Det la sig ganska fint framför han. Du tycker det? Morgon nummer 1, eller dag 2. Det blåser utanför, det är mulet, det hänger regn i luften. Det är väl inte de bästa förhållandena, men vi ska snart kliva upp och käka lite frukost, kanske ut på vattnen och kasta där. Det blir någon halvtimme till här inne. Det är riktigt busväder idag, ser det ut som. Alldeles dimmigt här borta över, man ser inte fjälltopparna liksom. Den andra dagen på fjället såg ut att bjuda på ett ordentligt busväder. Med blåst, dimma och regn. Ja, vi hade inga direkta förhoppningar på att vi skulle få något annat väder den här resan. Det var ju precis så här den här sommaren hade sett ut. Och med vårt renommé så brukar ju solen snarare lysa med sin frånvaro än med sin närvaro. Men den här gången skulle visa sig bli annorlunda. Så där norr spräcker upp. Det är blå himmel. Det blåser fortfarande en hel del. Så Jens han går på streamern och Jonsa, vi kör bomben nu. Vi tänkte bara köra kanske 1-2 timmar, sen tänkte vi ta lunch. Så vi håller oss i närheten av lägret vårat. Ja, det har varit segt där ett tag så att vi tar och byter kärn. Går över kullen här och går på andra sidan. Hoppas att det är bättre där. Team Baitbot så blev det desperat. Nu måste vi gå och dra småöring för att få någon självförtroende.
frustrerande tungt nu. Herregud. Inte ett högg har jag haft hela jävla dagen. Ja, här krävs det en kirurg för att få ihop det här. Andreas har på senare år även börjat bära smeknamnet Doktorn. Varför vet vi inte riktigt. Kanske så var det från den gången han drog bort sina egna stygn efter att skura sig i handen på jobbet. Eller kanske så kommer det från tiden då han tjänstgjorde som bagagedoktor i Bagdad. Ja, hur som helst så kallas han numera även Doktor Jone. Vad kallade du den? Doktorns mexikanska kreps blir det slut. Giltiga namnet. Jajamän, jag litar på han att jag kommer bli mätt idag. Mätt ute fan. Kommer gå och äta. Röd i ansiktet. Jag är fan lite röd alltså. Jag mår fan ingen bra vet du. Är inte det? Du kallar på doktorn eller? Nej, jag behöver ingen doktor. Det är bättre att vi kallar på doktorn än att vi inte gör det. Ja. Skitsamma. Doktorn! Hej. Nej. Doktor Jone heter jag. Vad är det med det? Jag mår ingen bra. Du mår inget bra, men gör så här. Luta dig lite bakåt så ska vi kolla hjärtslagen på det. Ja. Du ligger lite högt, så det jag kommer göra nu att jag skriver ut ett recept till det. Ja. Så börjar vi där så får vi se om det blir bättre. Jag tror att det ska hjälpa faktiskt. Okej. Så det är inget att vara orolig för så. Ja. Nej. Så att, jumalauta bara. Gör så här, smek in en djungel av sättan. Och så tar du en Norrlands djup. Tack. Och sen går du ut och fiskar någon timme så ska du se att det blir bättre. Och blir inte det, ja men hör av det. För att jag har jallovina också. Som jag kan ge ut på recept om du vill. Men då så pojkar, jag tror att jag har gjort mitt. Tack så mycket doktor. Tusen tack. Inga problem. Och är det något mer så hojta till då. Ja. Ja. Ha det fint. Ja. Vad är det värsta jag har sett? Doktor Jone! Baitbox Medical Health Institute. Har du sett det här? Icke-legitimerad allpraktiserande Region Norden.
Kan du sluta? Har det där på dig? Herregud hur det ser ut, Andreas. Det är ingen som har sett ut så här tidigare. Fy fan. Åh herregud. Titta på den. Vad tar den på dig för fan? Joneman! Är det skägg det? Ja. Jag måste testa. Joneman! Åh, varmt här då. Sololja för fan. Olivolja. Sluta! Du ska Jone. inte ha olja! Jone, du kommer fucking dö! Är det stört? Sluta! Vadå då? Ja, det är sådär såna jävla bodybuilders jag håller på med. Ja. Du är fan inte lika brun som dem. Du har några andra... Icke ännu. Några andra egenskaper som inte heller stämmer överens med bodybuilders. Men de går vi inte in på. Du är lite för lång. Eller? Det är fan inga rödlätta som är bodybuilders. Idag så blir det en finsk pyttipanna som vi har valt att kalla Mumin har spytt. Den innehåller finsk korv, bacon, champinjoner, potatis, gulök och vitlök. Sen steker vi på allting på murrikan, slänger på lite grädde, låter det koka ihop, serverar med rödbetor. Det blir kung det, hoppas jag. Vad gott då. Jonsa! Ja? Kom och ät! Ja, men jag fucking troll på linan. Kom och ät då! Kan du inte ta det efter maten då? Ja, men hur ska jag lösa det? Kanske göra det bättre på en mätt mage. Eller? Ja. Jajamän, nu ligger det spegel över vattnen här. Vi har packat på oss grejerna så nu ska vi ut och köra lite fluga här ikväll. Det vakar väldigt lite vilket är lite oroväckande men jag tror ändå att vi kan locka på någon. Vi borde kunna göra. Jag kan. Du kan ja. Ja. Du lägger dem ju alltid bara i Jag munnen. är jävligt dålig på att fiska men jag får ändå fisk. Går vi då? Det tycker jag. Går vi då. Kom då. Yes, aj. Kvällen som låg framför oss var fantastisk och skulle man försöka hitta något att klaga på så skulle man få leta länge. Riktigt länge. Så där gick vi, 3 grabbar på ett kalfjäll och det enda ljudet vi hörde var myggen som surrade likt ett Formel 1-lopp runt skallen. Ofta när vi visar våra filmer hemma så är den spontana reaktionen jag skulle dö av alla mygg. Och vi brukar slå ifrån oss med att man blir van, man märker dem knappt. Gör inte det va? Ja, alltså oftast märker vi dem knappt. Det är väl mest som vi säger för alltså det är ju mygg i miljontals. Överallt. Hela tiden. Nej, fler på. Alltså, fisk. Det är klantigt. Ja, visst är det? Röding det här då. Är det det? Ja. Är det någon storlek, Simon? Han var jävligt fin i konditionen men han kanske var 20 centimeter, 22. Fy fan för mygg alltså. Jag var nära, det var det faktiskt. Det är mer mygg än människor är, helt klart. Mer mygg än fisk.
Jajamän, jag är så black jag på tafs. Oj. Sluta. Javäl! Ska lösa det här. Jajamän. Får damp? Jajamän. På det. Vuxen ADHD. Men kolla. Men lägg ut flugan ja. Vi får oss bara sån kastteknik på mig. Jag har ju speciell kastteknik. Det är det jag känner för. Kör gärna de här. Kan man ha en fluga här som man 16 är upphängd. Du kan göra det. Nej, fan inte det. Och den kan jag låna för den tränger inte du. Nej, det är fan sant det. Du har inte spö, nej. Här är bara att suga in så kommer man ihåg det när det regnar i november, när det är slask. När det är tandläkarväder. Tandläkarväder. Då minns vi den här vin. Då minns vi den här vin. När det är tandläkarväder, då minns vi den här vin. När det är tandläkarväder, då minns vi den här vyn. Ja, det gör vi. Ja, det gör vi. Nu är vi tillbaka i lägret. Vi har tänt upp en liten brasa här. Så vi ska sätta oss ner, prata om livet, dricka en whisky, ta det lugnt, reflektera över kvällen, typ. Så vi ses imorgon. Hej. Hej. Som så många kvällar tidigare så avslutades även denna kväll framför en brasa i vildmarken tillsammans med bästa vännerna. En stund för reflektion på en av de få platser i landet dit mobiltäckningen ännu inte nått ut, med bara varandra och myggen som sällskap. Efter några timmar framför brasan så började natten sakta övergå i morgon. Doktorn hade gett upp, men jag och Jens, vi kunde inte motstå och ge oss ut en sista sväng i morgonljuset i jakt på de där morgonpigga fiskarna. Den tredje dagen på fjället var den varmaste hittills. Ja, säkert varmast hela sommaren. Så efter att ha vaknat i tältet klockan 5:30 på morgonen i tron om att man var en av finalisterna i bastu-VM, ja, då kändes ett dopp i kärnen närmast tältet, lite som en befrielse. Solen stod högt på himlen, men vi hade också vinden med oss. Det var såklart skönt med svalkan, men det var inget vidare för fisket. Vi la några timmar, såväl med flugorna som med spinn. Men fisken var inte taget. Timmarna gick och helt plötsligt då var det dags för lunch igen. Ja, vi har stannat till här nu vid en liten kärn för jag tänkte göra lite lunch. Det är doktorn som bjuder på lunch idag. Nu har fått i oss Jones mexikanska magister. Det var egentligen tacochips med lite ölkorv, paprika, lök och smältost. Så att vi har ny energi så vi ska söka oss lite uppåt här och försöka spotta lite vak. Vaka är jäkligt dåligt, det gör det. Men Jona hade en på tacobomben så att det lutar åt att det blir tortilla night ikväll om det lyckas. Vi såg nyss ett stort vak här, det är typ det enda vak jag har sett det där känns som. Men det glassar på, man är bränd, något grönjävligt i ansiktet. Den här, man inte himla, steker på bra.
Men vi skulle vilja ha lite kall bira ikväll. Så jag tänkte gå upp hit och hämta lite snö. Fått det färg, lillfarsan? Tror fan det är. Tjena. Nej. Det jävla vitt, vet du, när man trycker. Det där kommer svida. Blir något snabbt dopp på innan det blir lite tortilla night. Så först ska vi bada. Sen blir det här. Hola gringo. Hola. Hola. Tortilla night har blivit lite av en grej för oss i Baitbox. Att få laga en mexikansk måltid helt från grunden med egenbakat bröd, egenfångad fisk och såser som vi smiskar ihop uppe på fjället. Det är frityrsmed. Vi har genom åren alltid försökt ta det steget längre. I år tog vi det kanske steget för långt när vi valde även att klä oss efter vad vi anser vara en mexikansk tradition. Sen om det verkligen är så här mexikanerna ser ut när de äter tacos, ja, det låter vi vara osagt. Under dagen när vi hade varit ute och fiskat hade ytterligare en helikopter landat på fjället och ett större grabbgäng hade slagit läger några 100 meter bort. Jag besökte. Va? Det skulle ju vara sjöv här. Så här satt vi nu, iklädda sombreros, lösmustascher och ponchos i tron att vi var själva. Det var ingen idé att försöka förklara varför vi såg ut som vi gjorde, utan vi hejade glatt på grabbarna och sa att de var välkomna på vickning senare under kvällen. Hola, señorita. Vadå? Jag har ingen mustasch, jag har rakat mig. Så det inte ska komma mustasch i brödet.
Vart tidsspänning på den här fall. Nu var det svingott i din mun. Nu tyckte du att det var jättegott. Det är grejer här inne. Vad gott du tyckte det var. Ja, det var gott, ja. Det här var jättebra. Jag har varit fan nästan rörd. Det här är fan fri. Det här är fri religiöst. Frikyrka. Här är en frikyrka för mig. Det är fan det finaste någonsin. Han har gett mig. Det här var gott det här. Mm. Hjälp. Hjälp! Hjälp. Hjälp. Hjälp! Tyckte du inte att det var så gott eller? Ja, men vad fan. Nej, men vi kan koka fisk åt dig om du tycker det är godare. Inga problem så. Men det. Jag liker fritert. Och sån är jag. Tjena grabbar. Så sammanbitenhet. Vill ni ha en rom? Ja. Är det så? Ja, det vill du ha. Ja, vadå? Min fru har köpt något fint till mig på loppis. Nej. Titta. Blyg. Jävlar. Finnen var blyg. Vill du rom? Ja. Drickat först. Och så limesocker. Skål då. Tiden går fort när man har trevligt och vi hade det jävligt trevligt. Så rätt vad det var så var det kväll och grabbarna som begett sig ut på fiske när vi lagade maten var nu tillbaka för lite vickning. Vi bjöd på de bitar som hade blivit över från middagen och den tid vi tänkt ägna åt att utforska vatten blev istället en hel kväll med lögner. Du har spytt en gång nu idag. Välkryddad öring. Nej men alltså det här var fan svingott. Skratt. Och en och annan klunk trolldryck. Fast då var det inte Fernet, då var det sherry. På riktigt är det nästan dött att fiska så här sent. Alltså alla år vi var här. Ja, tidig morgon. Och 10-12. 10-12-2. Ja. 10-12-2. Så där då fan grallarna var det här då. Ta kort på det här. Alltså. Ja, det var inget roligt det där. Grabbarna vi träffat kvällen innan berättade att de hade varit här på just den här platsen i närmare 20 års tid. Deras erfarenheter sa att det var morgonfisket som hade levererat bäst.
Klockan var inte mer än strax efter 7 på morgonen, men solen stod redan högt på himlen. Det var vindstilla, fisken vakade på de spegelblanka kärnarna och det kändes som att det skulle bli en helt fantastisk dag som låg framför oss. Oj. Jävlar. Han leder farligt den där som, precis som du sa. Härligt doktor. Jajamano. Ordna han vet du. Ja, bara lägg ut dem. Vad är det? Bra jobbat. Tack detsamma. Grabbarna har tagit sig lite en vila här mitt på dagen. Vi har klivit upp så tidigt i morse, men blåser lite och vi har inte sett någon våg på ganska länge. Men jag tänkte jag ska prova köra lite ändå, får vi se om det ger resultat. Till slut så. Här kommer en liten stackare vet du. Hur är man? Mm. Oj oj. Kom här. Här, chilla. Sån. Hej då. Ja. Jagade den där ganska länge. Kan inte vara den där vi såg först eller? Nej, måste ha varit någon till större. Det är de små vi tar. Det är de små vi får. Så, då är vi tillbaka i lägret efter att ha kört lite förmiddagsfiske som inte gav i princip någonting. En pytteliten stackare. Så nu ska vi lasta på med lunch. Till lunch blir det gul lök, tapenade och massa annat gött i en italiensk salami-pasta. Jajamän gubbar. Hade den kunnat vara maltesisk? Solen gassar som vanligt så att vi gör som mexikanerna gör med hattarna och använder dem på det sätt som de ska. Solskydd. Så vi tänkte röra oss lite neröver och hoppas att vi hittar på någon bättre fisk. Jag tycker inte att det ser bra ut. Jag tror att någon människa i hela jävla Sverige skulle vilja stå och fronta PB-fisk så här. Hamnar omslagspojken vet du. Visst, det ser ut som en jävla fyrkant. Står på stackars nu. Ja, som vi sa i början så skulle vi återkomma till sombrero sen. Rekvisitan vi hade med till tortillakvällen hade visat sig fungera ypperligt nu när vädret var som det var. Jonsson, ja, han kände sig inte som världens snyggaste. Men han var i alla fall inte lika röd i ansiktet som han var på hatten. Oj, vak här nere, kolla.
Och till slut så fick vi äntligen det fiske vi drömt om. Nattsländerna kläckte likt en babyboom efter ett långt strömavbrott. Den tidigare spegelblanka ytan bubblade nu av öringar som var uppe och tog för sig av den serverade buffén. Och där kom frugan. En period så hade vi fisk på nästan varje kast. Vad tyckte du om mothugget, Jeppe? Fick jävel, vet du. Så något att filma. Vad säger man då? Snyggt jobbat, fiskegringon. Snyggt jobbat, gringo. Det är stunder som de här som man önskar sig julklapp varje år. Och när man väl är i dem så skulle de gärna kunna få vara för evigt. Tack för god match, Öringen. Tack för en god Till dagen. match. Ja, det var klart. Så där fisket har dött av lite grann, så vi tar tillfället i akt att gå tillbaka mot lägret och börja göra lite middag. Så kan vi fiska kvällen. Idag blir det ett paella! Paella. Du spiller upp lite vin till mig där. Vad gör du för någonting nu? Jag håller på att laga lite paella här. Tänker jag göra paprikorna lite större. Ja, men du, jag hade väl haft rött vin. Rött. Rött vin. Nu fick du vitt. Tycker det här ser ut som Jesus som bara kan trolla fram rött vin, eller? Ja, det ser fan lite ut som Jesus. Tycker du det? Ja. Då borde det här vara lugnt. Va? Rött vin? Man. Rött vin. Tack Jesus. Var det varsågoda pojkar, bara ta för er. Paella. Tack. Ja, man kan inte säga annat än att vi gillar att äta gott när vi är ute. Och kanske gillar vi lite för mycket vissa gånger. Den här resan, då kändes det som att vi spenderat lika mycket tid i vildmarksköket som vi gjort på att jaga fisk. Men vad gjorde det?
För oss har helhetsupplevelsen alltid varit det viktiga när vi är ute. Och att lägga lite extra tid på maten, ja det är värt i slutändan. I alla fall om du frågar oss. Det är chorizo jag akkurat fick i mun, vet du. Nämen! Ja, det var pulser det. Pulse man. Det var gott, ja. Nu. Då vi käkar lite middag och vi ska ut på kvällsfiskar och tänkte vi då pumpar vi upp iCrossen också och tar med den ut. Så det står Simon och kör på fulla muggar. Klar? Ja. Fuck you, I drive iCross. Stänger vi den då. Var är iCross time? Då är vi redo. iCrossen är pumpad. Vi har med flytväst och vi har med ankare och packåsna som heter Joe. Hur går vi då? Let me be your mind. There we will find the beats for this dream. Not too far from the heart, there's a star. Go have me as a reminder when it stings. When you're busy growing up, know that I'm right here. But everything is messed up and it feels like no one cares. When you're busy growing up, know that I'm right here. But everything is messed up and it feels like no one cares. Turn this way. Turn to me. Förstår vad du menar nu, att det varit lite kallt utan någonting händer. Du kör ingenting under? Nej, du. Italianos. Jag kör under med på iCrossen. Onklig män, vet du. Hä? Onklig män, spiser mig och dricker ulv, vet du. Sån är vi. Spiser mygg och driter ulv. Va? Torang, vet du. En fantastisk vecka började nu närma sig sitt slut. Så där satt vi, tillsammans på en sten i den svenska fjällvärlden och blickade ut över det spegelblanka vattnet framför oss. Den här resan hade börjat som våra resor ofta börjar. Instängda i tält tillsammans i dåligt väder. Det är stunder som den här man verkligen får tid att umgås och lära känna varandra på djupet. Utanför 4G-zonen som är ett vakuum bortom alla de distraktioner vi annars lever i. På fjället får man verkligen den tiden som behövs för att hitta lugnet i själen. Det gör inte så mycket att tappa. Det som var roligt var att se att du lyckas lura han. Ja, faktiskt. Det var ganska kul. Precis som Andreas sa så är det inte att fånga fisken som är det viktiga. Det handlar om upplevelsen, att se att man lyckades lura fisken till hugg. Och sen såklart, naturen, friheten, gemenskapen. Att få sitta med sina bästa vänner framför en eld i natten. Skåla väl? En fiskeresa ska handla om att må bra, om att få vara sig själv. Att ta tillvara på tiden vi har och att leva i stunden. I slutändan spelar det ingen roll vem som fick flest eller störst fiskar. Det som betyder något är att vi gjorde det här tillsammans. Du och jag och du.
Gringon, doktorn och Jesus. What I would do for you, my love. Walk through the fire and the flames. Tell me, would you do the same? Baby, you have got me wired. All that I desire, girl, I found in you. Oh, lately, when I think about you, all the things we've been through, I just wanna know. 'Cause all I want to be is right here by your side, right here by your side. What I would do for you, my love. Walk through the fire and the flames. My heart is screaming out your name. Whoa, whoa. What I would do for you, my love. Walk through the fire and the flames. Tell me, would you do the same? Baby, I got good intentions. Do I have to